Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Ljungskile. Ljungskile ligger i Uddevalla kommun. Det ligger cirka 18 km söder om Uddevalla centrum. Det bor ungefär 3400 personer. Och det är siffror från 2010. Tack för att ni tittat. Prenumerera och dela gärna filmen så ses vi nästa gång. Hej!